Hej, jag heter Anders Goop och är tillförordnad vd här på Borlänge Energi. Och jag heter Lena Lagerstam och är styrelseordförande i samma bolag. I tider av kris är det viktigt att du som bor, jobbar eller befinner dig i Borlänge kan lita på att vi på Borlänge Energi gör vårt jobb på allra bästa sätt. Och det gör vi. Vi levererar värme, el, bredband och vatten. Och vi lovar att fortsätta samla in avfall och ta hand om avloppsvattnet. Vi tar också hand om gator, parker, lekparker och cykelbanor. Alla dina nyttigheter ska fungera på samma sätt som de brukar, precis som vanligt med andra ord. Vi planerar för och prioriterar för att hålla igång våra basleveranser hela tiden. Borlänge Energi övar kontinuerligt på krisscenarion. Vi är väl rustade och vi har höjt beredskapen för våra samhällskritiska verksamheter. Det är många borlängebor som sitter hemma och jobbar och studerar just nu. Vi i Borlänge har ett mycket bra bredband och det finns kapacitet som räcker för både dig och alla andra att göra de här sakerna hemifrån. Det är också många som sitter hemma och är isolerade. Och om det är så att du inte kan träffa mormor, så varför inte ta ett videosamtal med henne istället? Vi övervakar kontinuerligt vårt nät och bandbredden. Användandet har ökat, men det är långt kvar till att vi måste sätta in åtgärder för det. Någonting som du kan göra själv för att förhindra smittspridningen, det är ju att tvätta händerna. Du står själv för tvålen, men vi lovar att vi kommer att leverera vattnet i din kran. Det är många som är oroliga för vad som kommer att hända framöver. Det förstår vi. Men du kan lita på att vi kommer att leverera som vanligt. Och har du frågor så lovar vi att vi ska svara på dem. Vi har många kontaktvägar in till oss. Välkommen att höra av dig.